Så där, jag har två kvantiteter här. Roten ur x plus roten ur x. Och kvantitet 2 är roten ur 2x. Och jag vet att x är större än noll. Och då är det så här att har jag... Jag tittar på kvantitet först här nu. Har jag roten ur två stycken faktorer. Jag kallar dem a och b. Så jag har a multiplicerat med b. Så är det detsamma som att ha roten ur a. Multiplicerat med roten ur B. Så till exempel om jag har roten ur 400. Så kan jag skriva det här som roten ur 4 multiplicerat med 100. Som är detsamma som roten ur 4 gånger roten ur 100. Roten ur 4 det är 2 gånger och roten ur 100 det är 10. Så det här är 20. Och 20 multiplicerat med 20 det är ju 400. Så det är ett sätt att lösa sådana här roten uttryck. Eh, genom att dela upp det jag ska ta roten på i två eller flera faktorer och sen ta roten ur varje enskild faktor. Och Det här fungerar så länge det finns ett multiplikationstecken här i. Det kan vara 3 gånger 5 gånger 7 gånger 9 roten ur. Så det är det detsamma som roten ur 3 gånger roten ur 5 gånger roten ur 7 gånger roten ur 9. Men det funkar inte om det är ett plustecken mellan siffrorna i rotentecknet. Men nog om detta. Varför har jag babblat så mycket om det här? Jo, det här, kvantiteten 1, det är detsamma som att titta på att jag har ett roten ur x där och jag har ett till roten ur x. Så det här är detsamma som två stycken roten ur x. Kvantiteten 2 kan jag ju skriva om med det jag nyss pratade om. Så jag kan skriva det här som roten ur 2 multiplicerat med roten ur x. Och Då ser jag här att kvantitet 1 och kvantitet 2 kan skrivas som en produkt av två stycken faktorer. Där den ena faktorn, det här x, är ju gemensam faktor i de här båda uttrycken. Men här så har jag en 2. Och där har jag en roten ur två som alltså annan faktor. Och Då är det så att talet två är ett större tal än roten ur två. Och för att få en så stor produkt som möjligt så ska alla faktorer vara så stora som möjligt. Alltså kommer det här att ge en större produkt än vad det där kommer att göra. Så kvantitet 1 kommer att vara ett större tal än kvantitet 2. Så det är alltså alternativ 1 här som är det korrekta.